Tjenare alla godingar i Sveriges avlånga land. Bra att kolla batteriet här, men det ser bra ut. Ja, det är onsdag. Sitter hemma med en tjock tröja på mig för att jag ska slå om för er att det är fan ingen värme här inne i den här jävla lägenheten. Och det är... Pratar man med fastighetsskötaren och så styrs det via satellit. Allting styrs via datorer och satelliter och gud vet allt, inte jag. Men allt annat tydligen som kretsar omkring mig och Sandra också på den delen. Så därför sitter jag lite påpälsad. Det är så tråkigt väder ute idag också. Det är lite kallt också. Så att det är ingen höjdare precis. Jag är ute med preja en timme idag på förmiddagen här. Ja, det var inte så där jätteskönt att vara ute, men hon måste ju utstacka, det är ju bara så. Jag måste säga det, Christer, jag tittade på dina två sista video här när du berättade om vår eminenta regering bland annat. Och jag gillar så jävla mycket, Christer, när du går igång. Alltså, jag sitter här och skrattar och tittar på det och jag tycker det är helt underbart att se när du går igång. Jag gillar det. För att de ska ha sina varma fiskar, de här jävla aserna. Och nu idag har de bara röstat igenom den här skulden som vi ska sätta oss i våra barn och barnbarns framtid till 2050 eller vad det var. Aj, så fan. Min hand gör så jävla ont i handen. Det är väl skönt att man har folk som skänker bort våra pengar utan en laglig rätt att göra det. Så du är mycket på, mycket riktigt påtalade i din video, Christer. Jag tycker det är ofattbart. Alltså jag tycker som du sa, eller någon annan, så jag tror det var du som sa det. Han skulle ställa sig inför riksrätt alltså, åtalas. Han och Göran Persson som försnillade våra pensionspengar. Han skulle också ställa sig inför detta. Och Magdalena Andersson och hela jävla högen. Dessa jävla avarter till människor alltså. Och de tror de ska vinna valet nästa år. Ja, så här, gör de det så ska jag fan med att öppna min hatt alltså. För det kan inte vara möjligt. Folk kan ju inte, alltså folk är ju knäppa i huvudet en del alltså. Men de kan väl inte vara så jävla dinga i huvudet så att de röstar på det här sossepacket igen. Det finns ju inte möjligheter i helvete eller? Men å andra sidan, jag skulle inte bli förvånad alls om det skulle bli så. Inte ett jävla skit. Sänk skutan med stamplyten. Borra hål i botten. Så fortare sjunker den. Och så sjunker folket med den. Och så är det bra sen. Sen har vi en muslimsk stat. Med sharia-lagar och grejer. Fint, kanon. Avrättning med stenkastning. Halshuggningar, pissklapp, you name it. Ja, det är fan, jag är imponerad. Inte ett jävla rugg imponerad av den här skiten. Det är en jävla dynga alltihopa med muslimer och shia och allt på fan det heter. Idiotier, de kan hålla sig hemma i de länderna där de har den här skiten. Det behöver de inte komma hit och proklamera för att använda. Vi har inget med det att göra, det är inte våran kultur. Så de kan dra åt helvete allihopa, de här jävla muslimerna som förespråkar detta. Absolut. Sen, Christer, måste jag säga, det var ju en väldigt tragisk berättelse. Du hade ju den här killen med vinimport och från Australien som bor på Filippinerna också och jobbade. Han var 40 någonting eller något, 40 år när han dog. Så fruktansvärt tragiskt alltså. Fy vad hemskt det är. Men där ser man... Livet är kort. Det är så jävla kort alltså. Man bör leva medan man gör det. Så ska man passa på att leva och det är ordentligt. Jag försöker faktiskt göra det. Jag festar och jag håller på och mår dåligt ibland bakfull och så. Men vad fan då? Jag lever bara en gång. Man sitter här och glor som en jävla uggla och inte göra någonting. Och gå ut med hund och katter och så vidare. Vad är det för ett jävla liv då? Ja, jag är ju nöjd med det livet på det sättet så, det är jag ju. Jag klagar inte så, men jag menar, man måste kunna göra någonting mer än det då va. Som nu, jag var på demonstrationen i Gustavstorg där, det var ju kanon. Herregud vad roligt det var, och så många människor jag träffade och som kom fram.
Så att det är sånt berikar och jag sprider glädje tycker jag. Absolut, så är det. Men nu är det här med den här jävla coronabluffen också som pågår. Det är bara bluff alltihop i mina ögon. Rena är skiten alltså. Det är bara bluff. Jag har sagt det förut till många att tycker att jag är jävla idiot. Visst, det kanske jag är. Bevisa motsatsen bara så är det bra. Då ska jag tro på det. Sen var jag väldigt glad för den här artikeln som Samnytt sände igår. Jag fick reda på det genom en kvinna som ringde mig och sa det att Hasse, hade ju du med Samnytt, ett stort reportage. Och jag var inne och kollade på det, eller min granne först, Frejas matte. Och jag får säga att det var väldigt bra reportage faktiskt. Det var ju precis vad jag hade sagt i stort sett. Så det var väldigt bra. Men att inte Säpo kunde bemöta frågorna från honom från Samnytt när han ringde. Då hänvisar man alltid till det enskilda ärendet eller det enskilda fallet. Och det kan man inte kommentera och bla bla bla. Vad fan var problemet? Kan de inte kommentera det att man legitimerar sig som tjänsteman när man kommer från en myndighet? Det är väl det minsta man kan begära. Varför kunde de inte svara på det? Och polisen har väl inte svarat. Vad jag vet och förstått så har de inte fått några svar från polisen heller. Det skulle vara intressant att höra vad de sa. Varför de inte lämnade kvitto på min pistol. De tog min plastpistol. Jag fick ingen kvitto på det. Och varför de inte legitimerade sig när de stod i dörren heller. Det är frågor som jag undrar. Och jag undrar faktiskt ibland som jag skrev till henne idag att kan det vara att fejkade snutar eller? Jag har svårt att tro det faktiskt. Jag är jättesvårt att tro det. Och då hade det varit det så. Det var bara sådana som hade varit ute på att råna och misshandla och grejer. Och det gjorde de ju inte. Ja, jag sitter där på Säpos lista antagligen som en möjlig terrorist och samhällsfarlig individ. Samhällsomstörtande terrorist kanske då, jag vet inte. Jag hörde idag och läste idag att de hade gripit Säpo, hade gripit en som var samhällsfarlig tydligen då. Vad det nu var, det vet jag inte, men det är kanske min tur nästa gång, vad fan vet jag. Men jag är inte samhällsfarlig på något sätt, jag är ingen terrorist, jag är inte med några jävla organisationer eller någonting. Jag har bara mina egna åsikter och det har jag rätt att ha och uttrycka tycker jag. Sen på Säpo tycker jag, vad fan vad vet, det är skit jag fullständigt i. Och skulle de bura in mig så har man ju mat på bestämda tider. Fritt husrum kostar ingenting. Så det är väl jättebra. Men jag är ju fortfarande min hyra och betalar här ändå. Så det har ju inte gjort större skillnad. Men man har blivit lite upppassad. Kanske egen betjäning. Det hade väl varit lite skillnad kanske. Ja, gott folk. Jag ska inte trötta ut er mer. Utan jag ska snart gå ut med Preja igen. Klockan 2 och klockan är 12:15 nu. Ni får det så bra allihopa i stugorna. Var rädda om varandra, ta hand om varandra och lev livet med att det kan. För det säger som han sa Christer i den videon där. Det kan gå bara pang så fort och så ligger man där med näsan i vädret. Ta vara på livet, ta vara på varandra. Var rädda om varandra, var snälla. Så hörs vi och ses vi. Tjingeling från Sheriffen.